Regnet stannar upp över Vänerområdet och norra Bohuslän. Så i de norra delarna av Västsverige blir det imorgon svag vind, mulet och tidvis regn, lokalt blötsnö. Temperatur upp till 4 grader. Den södra delen får frisk sydvästvind, molnigt med regnskurar och mycket milt, 18 grader sådär faktiskt. Det är löjan det är som alla har hållit på med. Löjan är det. Det var bra sagt. Ja. Det brände tydligen till där. Intressant. Det där var inte riktigt rumsrent, förstår ni. I'd ride this ship, I'd ride this ship, I'm ambitious, okay, good. Tjena fredag, redan här? Nej, inte förrän imorgon klockan 19.00. Vadå imorgon klockan 19? Ja, du vet, Västnytt fredag. Västnytt fredag, vad är det? Västnytt fredag, varje fredag från imorgon fredag. Varför har du blivit så långt? En hel halvtimme numera på fredagar, från 19.00 till 19.30.